är dit vi ska. Vi är ju fan i myran nu. Där är du. Där är det. Där är det. Ja, vi var aldrig inne i Hagfors. Du ska svänga in. Sväng in höger här. Hej. Ja, men stanna. Nej, jag kan ju inte köra. Jävla kär. Här kan jag köra. Ja, kör in höger här. Time to discover. Nej, fet väg här. Vi kan ju stanna här. Hur går vi in? Loppis. Helvete. Vi är fan här nu. Det här målar inget gott. Stanna här. Ja, vi väntar. What the fuck? Jag får bra. Det är stängt här, det är bara att sälja på det. Det är storage för tisdagen. Det tar slut här. Ska vi se om det finns några lampa. Finns det några strömmar på isen? Isolering, glasfiber. Ja. Det kom inte långt. Alltså... Här, då stänger man av kameran. Eller blixten. Det är ju inte högt det där alltså. Nej. Man kan gå där och sen så upp där och sen dit där. Mm. Fast... Det är jävla parkour. Det är en jävla parkour, ja. Jag är inte som manoverbord. Jag håller. Det här är bra. Nu kommer vi inte långt heller. Det var det jävligt. Nej. Det ser ut att tro i. Det är så jävla ont. Vad ska vi göra? Man har ju bra fickor. Ut på kvällen. Ja. Fy fan. Taket drar sig samman här. Ja. Inte tillräckligt långt. Skulle ha skidmått som de kunde säga till exempel. Mm. De måste göra. Det hade varit läskigt. Det hade varit helt kolsvart. Där lyser en liten lampa. Vad fan? Där. Fan, så det var ju skit. Ja. Det var ju dret skit. Och vi skulle inte ha med honom. Vi skulle inte ha med honom. Där, vi skulle inte. Vi skulle inte där. Där är det. Har du igång micken? Ja.
idiot att det är. Fucking birds. Hur fan? Du ska stege. Ja. Jag har låtit stå på denna fråga från det. Den kommer falla samman. Håll den. Please. Jag är tål här och satte foten i och har så mycket att hålla i. Lys på hjulet. Allt så mycket att hålla i. Satt foten i hålen nu så att inte dörren barkar. Ja. En fot. Jag måste lysa. Jag tappar inte. Då blir jag lösa. Fy fan. Det är så mycket spinnlight. Fan, ska jag komma ner? Ska jag lysa? Här ligger en vit gammal klänning. Barnklänning. Billy. Du kan ta den i kameran. Ja, du väntar med micken. Ja. Vad är det? Försök till. Så. Filma det. Ja. Ja. Inte jätte. Sätt en fyrta. Rubba. Går du mot dörren? Grejen är ju inte att han ska se lampan på det hållet. Nej, här är den. Där är den trappan vi skulle på. Ja, vi måste gå upp. Så kom.
säga till dig som lampa. Jag får... Fan. Ska du ha en lampa? Nej, vet du, jag ser ju om det. Visst är han inte sen att dappa länge. Nej, det är inte jag. Fy fan! Jävlar, vad creep. Nej. Lys lite så för sig. Jag filmar. Lys in här. Okej, det är en god del. Är det för lys? Nej. Det är en säng. Det är en stängd dörr då. Det är en säng nu. Jag tror man ska renovera detta så ska bara få bli. Nej, lys här. Vart? Vänster. Det är en barnsekvinn, Jakob. Det är barn. Det är barn. Oj, en kickboard. Det var nya. Han håller på att renovera skiten. Det är som en kickboard jag inte tar på. En jerrycan. Jag sa det. Fy fan vad äckligt. Hoppas att det kan vara så här stället. Men frågan, vill du gå ner på nedavdelningen? Det är ju frågan också. Det gör man där. Vi kommer upp här. Men vad är det här? Nej, jag vet inte. Här kom vi upp. Jag tror det var det. Jävla dåligt gör det här. Är det inte alls smart? Nej. Jag har dåligt gör det här på vissa ställen. Så jag har fått min gård. Ja, vad menar du? Ja. Jag ska ta lite bilder också.